I den här filmen fortsätter vi titta på frågeord. När man frågar och svarar. Just nu tittar vi på hur. Hur. Här har vi frågor igen. Hur gammal är du? Hur kommer du till skolan? Hur mår du? Kifa Halek. Hur kom du till Sverige? Hur säger man hej på ditt språk? Så alla frågor börjar med hur. Hur. Och svaren ger information. Hur gammal är du? 32. Hur kommer du till skolan? Med buss. Hur mår du? Jag mår bra. Hur kom du till Sverige? Med flygplan. Hur säger man hej på ditt språk? Salam aleikum. Då kan vi se att när frågan börjar med hur ska svaret ge information. Vi tittar på hur mycket. Klockan. Hur mycket är klockan? Svaret ska ge information. Kan man säga 7? Eller klockan är 7? I förra filmen då jobbade vi med var. Var är klockan? Klockan är i köket. Men när vi frågar hur mycket är klockan? Då är svaret 7. Hur många barn har du? Svaret är också där information. Jag har 3 barn.